god morgon mina vänner. Klockan är 16:45. Och jag är helt jätteslut. Jag är jättetrött. Jag skulle lika gärna vilja sova vidare. Och nu satt jag igång kaffet. Men det är dags att gå upp. Börja steka. Välkommen till min kärlek som förlorar idag. Det är värt det. Och så här ser min smet ut som jag rörde upp igår kväll. Fluffig, rätt tjock. Hoppas den smakar gudomligt. I vilket fall. Klockan är nu 20:05. Kaffet är igång. Jag ska börja steka pannkakor till min mans födelsedag. Och ni är hjärtligt välkomna till en sprillans ny dag i mitt liv och den andra dagen i den här bloggveckan. Så välkomna till en födelsedagsvlogg som inte duger. Hoppas ni har sovit gott. Nu ska jag dricka kaffe. Pannkakorna steker sig själva bara på sig, men de håller på att steka. Men jag får på en sak. Johan gick upp. Min tanke var att jag skulle gå och sjunga på honom, men det gick som det gick. Han gick upp för mig. Jag köpte en present till honom igår. Eller jag köpte en massa present till honom igår. Och jag tänkte att han skulle få dem ikväll. Eller rätt sagt i eftermiddag när han kom på jobbet. Men varför skulle han inte få... som jag köpte till honom idag. Eller alltså nu på morgonen. Då har han ju eventuellt någonting på sig. Så jag tänkte att jag skulle slå in den lite snabbt. Nära en kyrk. Den är klar. Jag ska pimpa till den lite. Helt okej. Nej, fel. Okej, det där funkar inte alls. For Christmas, I was closing down for business. Bara sitta där och vara fin i några sekunder. Okej, jag får lösa det där sen. Men så här ser det ut nu. Sen ska pannkakorna på. Självklart blir det mango och hallon på. Och Johan beställde igår att han ville att jag skulle köpa Marple Flavored Pancake Syrup från Mississippi Bell. Nej, Minnesota. Aldrig smakat det där. Men jag ser att de har dem i amerikanska serier och filmer och allting. Men jag är rätt nöjd. Ser rätt jättemysigt ut faktiskt. Minus den där, för den ska ju upp där. Så det är bara att sätta igång egentligen.
Jag har precis kommit hemifrån jobbet, promenad med Milon, tårtinköp och i typ all panik så slängde jag mig in i bilen med Milon till Willys för att hämta ut det sista paketet till min kära man. Och till mig själv, om jag ska vara ärlig. Är det så här att är det Black Friday på Ideala Sweden så kan man inte bara köpa liksom ett skal, utan då får man liksom passa på och köpa ett till sig själv också. Och det är det jag har gjort, så det blir en liten såhär, fasen, vi har ju årsdag idag, så egentligen kan man väl säga att då ska väl jag också ha en present eller två. Och ja, det är väl det som jag har fixat nu, kan man väl säga. Nu så är klockan 16:50. Min kära make, vad jag säga, men det är det ju inte. Johan beräknas komma hem runt 6. Runt 7 kommer mamma och pappa och hämta upp oss och vi ska åka och käka en god middag med dem och fira min kära man i Trollhättan. På ett ställe som heter Passion. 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 Jag vet inte hur det uttalas. Det stavas passion, men det uttalas inte passion. Sug på den karamellen ni. Nej, men så jag tänkte väl att jag skulle ta in lite paket. Men också dyka in i den här härligheten. Ideala Sweden, presenter till mig och min man. Och det här är väl aldrig fel. Jag bara, har jag fått någonting mer än vad jag inte har beställt? Men det har jag inte. Den här gick sönder. Efter 2 års flitigt användande så gick den sönder. Och gud vad jag har saknat den här. Så att, yay. Alltså en telefonring. Min selfie ring. Min kolla på telefonen ring. Det är det som är viktiga. Går det att inte gilla detta? I don't think so. Och jag har tittat på det här så länge. Hur fint är inte det här? Jag kan inte berätta för er hur... Varför kan jag inte öppna för? Jaha, den var låst. Jag vet inte hur länge jag har velat ha den här. Jag tror att jag vill ha den här ända sedan den kom ut. Och nu när det var Black Friday och 50% och sen 70% så kunde jag inte hålla fingrarna borta. Jag kunde inte det. Min telefon behöver också en ny look. Jag har haft det här skalet nu sedan i somras och det är jättefint. I love it. Men nej, nu är det dags för något nytt. Alltså, oh, wow. Så innan vi fokuserar på min man, som vi kommer göra hela kvällen och jag gjorde hela morgonen, så ska vi fokusera lite på mig. Och då är frågan ifall egentligen så borde det bara lösas det här med... Oh, hello you, I have missed you very, very, very much. Min mobil är komplett igen. Jag kommer kunna titta på serier i sängen igen, på min mobil igen. Happy, happy, nej, nu måste jag faktiskt ta och sluta tänka och fokusera på mig och börja fokusera lite på min man istället. Här har vi paketen som ska slås in. Det är en jättefin morgonrock, eftersom att vi gillar att spaga. Jag har köpt en massagekudde till honom, vilket jag vet att han kommer älska och jag vet att han kommer bli jätteglad för den här. Blir han inte det så känner inte jag min man. Och jag har fått för mig att jag vet vem han är. Och jag har fått för mig att jag känner honom med tanke på att jag har varit tillsammans med henne 9 år. Just a little hint. Sen så har jag hittat den här. Please do not disturb. Och ja, han är musikproducent. Jag gillar att störa. Och sen då från Ideala Sweden. Ett svart enkelt skal. Så nu ska jag ta och slå in lite paket. I mitt enkla hem. Till min... Jag menar att säga enkla man, men det är fel. Till min fina man. Så säger man. Thank you.
sådär hörni. Presenterna är inslagna. Allt är i ordning där ute. Och jag är födelsedagsfins klar. Jag har till och med hunnit tvätta håret och bara plattat ner det. Och så här ser jag ut ikväll. Jag har en klänning ifrån... Ja, det var ju det där också. Elsas garderob, så heter det. Den är några år gammal och jag märker att jag har gått ner lite i midjan sen jag använde den här sist. Så det är väl trevligt. Så jag har verkligen knytt upp den. Men jag gillar den här. Den är liksom fin, axellång och perfekt så här mitt i veckan. Det är inget speciellt som händer. Jag ska sen bara sitta på ett par läppar sen är jag klar. Det är där vi är just nu. Och sen så är det bara för min man att komma hem. Nu är det bara han jag väntar på. Jag hann ju inte med någon powernap. Men jag hann klä upp mig och jag hann göra mig fin. Jag vet, med typ 100%, 99,9% chans att jag inte, att Johan inte vill att jag ska ta med mig kameran ut ikväll. Jag kommer ta med den för att ta lite bilder och sådär, men jag vet inte hur mycket jag kommer kunna vlogga. Och det känns lite tråkigt, men that's the truth. Nu är klockan 6, så nu borde min man vara hemma när som helst. Jag har i alla fall ställt i ordning här. Lite bubbel, vi firar ju ändå 9 år tillsammans. Röda rosor, hans lilla paket. Så himla fint. Och har ni kollat på tårtan? Alltså hur fin är inte den här? Med en liten rosett på. Alltså hur gulligt som helst. Jag hade sån tur när det gäller tårtan. För jag sa rätt, ja jag behöver en födelsedagstårta. Min man vill ha en prinsesstårta. Han älskar prinsesstårta. Och de bara okej, då är det den här för 5-6 bitar eller den här för 12-14 bitar som jag har att erbjuda. Och jag bara, hur länge kan man äta tårta egentligen? Kan man äta tårta till lunch? Det får bli den lilla istället. För jag gillar, alltså jag vet inte, men det har någon annan klang i sig att köpa en sån här rund. Den här är ändå fyrkantig, men den kommer vara supergod. Allt är gott.